barking up the wrong tree. Yes, you're barking up the wrong tree. That's what she said to me. Money, more than a man, and you're barking up the wrong tree. Well, you're barking up the wrong tree. Yes, you're barking up the wrong tree. That is what she said to me. Mina tjejer som inte kunde följa med idag. Det här är bara för er liksom. Jag vet i alla fall två som är jävligt sura på att de inte är med. Så nu är det en sån här liten åktur. Jag är astrött, har jobbat hela dagen, men är på väg till Bollnäs. Till motorrevy. Nära nu. Ja, nära dig i alla fall, eller? Är det bra bild, eller? Alla bilister blir såhär psykade på att någon gör två saker samtidigt. Och man får inte leka med telefonen när man kör, det vet alla. Skäll på mig, skäll på mig. Och då jag, Stefan. Ja, det ska bli jävligt roligt. Bollnäs. Jag har faktiskt ytterligare en anledning till att åka dit. Är det någon som blir förvånad över att det är en kar inblandad? Jag hade en pojkvasker i Sala för... Jag vet inte fan hur länge sedan det är. Det är länge sedan i alla fall. En liten späkille som... ja, men ni vet sådär. Man inte riktigt vet vart man är hemma. Lite slängig tonåring. Och för ett par veckor sedan så var det en jävligt hot kille. Riktigt sån där muskelbyggare som skrev till mig. Och frågade om jag skulle till Bollnäs. Och då tänkte jag bara sådär... Kolla. Jaha, vad är det där för en jävla kåkförare nu då? Är det någon man borde känna eller? Och hade ingen aning om vem han var. Men jävligt snygg det var. Sen kom jag på
Kan det vara så att det var den där lilla pojkvasken som adopterade mig som morsa för 100 år sedan? Och mycket riktigt, det var det ju. Och nu vill han att vi ska träffas, ta en fika och snacka lite gamla minnen. Så det är väl självklart att jag, trots att jag är avstrött, åker upp till Bollnäs och träffar honom. Känns rätt fränt faktiskt. Det är lite mäktigt när man tydligen har påverkat någon lite grann i livet. Det är fränt. Får vi se om det var till det bättre eller till det sämre då. Skyll på mig, va? Ska vi ta ett varv i rondellen, tycker ni det? Max 3 varv. När slutar stereon funka? När den blir för varm, då slutar den att funka. Tjena Tommy! Kommer du ihåg det här stället? Det var ett tag sedan. Kommer du ihåg pizzan? Ja, herregud. Ja, många, många roliga historier blir det med årens lopp. Åh! Party för småbarn på den där sidan. Men vet ni vad? Alltså, nu är det nog bäst att jag slutar leka med den här saken. Annars så kommer det säkerligen en sån där konstapel och ge mig massor med böter. Så ha en trevlig helg allihopa. Pussar och kramar.